Hej och vi befinner oss på Vadstena slottshotell, Elfabutikerna, Solna och Göteborg. Det är lunch. Så här ser det ut här. Det är lördagen den 20 april 2013. Här är maträtterna som har serverats. Nu i entrén. Det här ser ut som en av de svenska kungarna. Vi går ut. Klockan är strax över 13. Ljuvligt vårväder. Vi kan vänta på det här, så om vi är så nära så kan vi störa att det ska bli mycket. Ja, jättebra. Vi hörs där. Bra. Sätt på rockhall. Kanske man får testa. Hallå, hallå. Vad har ni att erbjuda då? Loppis. Ja, loppis. Säljer allt och inget. Aha. Allt och ingenting. Bara runt hörnet så. Kan ni berätta var vi befinner oss egentligen någonstans i Sverige? Ja, vi är i Vadstena. Mm. I Östergötland, vid Vättern. Ja. Typ vid kyrkan. Och ni pluggar på folkhögskolan? Alltså. Ja, vi pluggar på folkhögskolan. Ja. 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 Är det kul att gå där? Ja, gud. Ja, det är det faktiskt. Lite småsikt bara, men annars är det riktigt roligt. Vad är det för utbildningar man har där då?
kan bli bättre än jag. Ja, vi har textil för de som tycker om att göra egna kläder. Vi har musik, ja. Och samtidigt så har vi allmän linje. Ja, för de som läser upp betyg. Men sen så har vi ju den här... Åh, vad heter det? Svenska kyrkans grundkurs för kristna. Och vi båda går på allmän då. För upp våra betyg som jag har gått miste om i skolan på gymnasiet. Men det var toppen att kunna göra det efteråt. Ja, gud. Ja, ja, det är riktigt. Ja, det är mycket bättre system allting. Ja, det är... Men jag ska för unga tjejer åt dem att skita i gymnasiet och vänta på folkhögskolan. Ja, men det är bra råd. Det är mycket bättre. Så jag ska lycka till på loppisen då. Hoppas ni får in mycket pengar. Ja, jajamän. Ja. Det är bara att komma och spendera. Ja, vi kanske kan göra det. Ja, det hoppas jag. Ja. Hej, tack. Där har vi kyrktornet. En reklamskylt för Vadstena klosterhotell. Vi går ner till vattnet. Insjön Vättern. Vadstena klosterområde. Här på området finns lämningar och spår från flera epoker. Tydligast avtryck har Birgittiniordens kloster och klosterkyrka lämnat. Vadstena klosterområde är en del av vårt gemensamt ägda kulturarv och förvaltas av Statens fastighetsverk. Kan man läsa här. Vi befinner oss där. Och här är lunchmatsalen, där.
Här har vi lite gammaldags vägskyltar. Här har vi skylten till restaurangen. Och köktornet, klart slut.